Hello there, Sparkles! What's up? Idag kommer guiden. Guiden i julklappstips inom hudvård. Och idag kommer vi fokusera på kit. Och det finns en hel del hudvårdskit där ute. Och det här är de som jag anser är värda att köpa. För att det är inte alla märken som faktiskt funkar, så att säga. Men vi hoppar direkt in i de här produkterna, eller de här boxarna då. Presentkit, vad du än vill kalla det. Vi börjar med det här kitet. På Sephora så finns det det här märket då, som heter Sunday Riley, som inte är superkänt i kretsar som inte är jätteinsatt i hudvård. Bra förklarat. Men Sunday Riley har den här oljan. Den blå flaskan i den här förpackningen är en retinololja. Och retinol är, som vi då vet, är vetenskapligt bevisat att det gör verklig synlig effekt på huden med alla dess olika saker, som utjämning av porer, utjämning av fina linjer. Man kan även få nedsatt akneproduktion. Akneproduktion, bra där Fanny. Men ni, jag tror ni förstår vad jag menar. Och sen den orangea tuben är ett serum som innehåller massor med C-vitamin. Så det här är liksom ett multivitamin set, som det då heter, självklart. Men det är ett riktigt bra serum och oljekit, och absolut inte för dyrt. Hudvård i sig kan vara absolut dyrt, så jag skulle säga att den här prisklassen inte är så farlig, då den här kostar 260 kronor. Det är små miniförpackningar, men det är ett sätt att testa nya produkter och sen inse att man kommer älska dem. Nästa är det här setet från Peter Thomas Roth. Och det här är ju en mängd olika masker. Som jag ser på den här bilden inte ser likadan ut som de kan göra. Men den blå tuben är nämligen, jag tror att den har utgått från sortimentet helt, vilket är synd för att det är en väldigt fin mask. Men det här är alla Peter Thomas Roths ansiktsmasker och de är faktiskt superbra allihopa. De är verksamma och den gröna är faktiskt en av mina favoritmasker. All time favorite. All time favorite. Och de har ju även en peeling i den här masken som är väldigt känd, som är Pumpkin Enzyme Mask. Och den är inte att leka med, ska vi så säga. Den är kraftfull. Och den här syns då på Lykos hemsida. För tillfället så verkar den vara på rea, lite nedsatt, för 300 kronor, och det tycker jag också är ändå ett rimligt pris. För vissa är det ett litet högt pris för en julklapp till någon, om man nu kanske är lite yngre bland annat. Men jag tycker att för de här olika små maskerna som ändå räcker, inte bara en gång, de räcker ett flertal gånger, så tycker jag att 300 kronor är värt sin möda. I fortsättning på Peter Thomas Roth spåret så har vi då det här kitet. Och det är lite dyrare, men det är också större förpackningar i själva giftboxen som ni då ser. Det här är faktiska, det är inte originalförpackningen, men det är en lite mindre size utav originalförpackningen. Och det är alltså inte i tuber som de andra var. Men här ser man också den blå masken. Den kan som sagt ha utgått från sortimentet, och det är deras Hungarian Thermal Heat Mask, den som jag testade för några videor sen. Jag tror att den har tagit den där blås plats egentligen. Men även här Pumpkin Enzyme Mask är med, min favoritmask är med, Cucumber Gel Mask. Och de har även en Irish More Mud, som den andra också såklart hade, men en lite större förpackning som är återfuktande samtidigt som den renar huden. Ett av mina favoritmärken
är Glam Glow. Det kan väl inte många ha missat om man har följt mig. Men det här kittet skulle jag säga är värt mödan. Typ endast för den faktiska produkten i mitten som är liksom huvudfokus heter det. Och det är ju då deras charcoal, super mud charcoal mask, någonting sånt liknande. Och det finns inte en enda mask, en enda lermask som funkar lika bra på att dra ut orenheter som den här i mitten. Sen bredvid så har vi deras serum. Deras super serum, super mud super serum. Den har inte jag testat, men om den är liknande som masken så kan jag tänka mig att den är grym. Och sen har vi även en, jag tror att det här är en peel off mask i något rosa format som blir väldigt Instagram-vänligt om man nu känner för det. Så den här kan finnas en chans att jag råkar införskaffa. Den här är också från Glam Glow, som ni då obviously kan se. Men den har deras Thirsty Mud Mask. Jag tror att den heter så. Den för det första doftar åh, så fantastiskt. Jag älskar kokosdoft. Den här doftar så fin kokos. Och den återfuktar som få, kan vi då säga. Superfin mask. Och sen bredvid den så har vi deras Super Mud Mask fast i tub. Så två utav Glam Glows bästa produkter i ett paket. Ja tack. Och sen tror jag att vi har en utav deras Gravity Mud i färgen lila. Det ser ut som det. Annars tycker jag att det är lite falsk marknadsföring här. Men det här kitet och jag tror att det andra kitet också kostar 595 på Kicks. Så ytterligare liten prisökning så. Men ja, ändå. Jag tycker inte att det är farligt för två grymma masker och en som är bara lite trevlig att sätta på ibland. Det här är inte nödvändigtvis ett julklappstips. Men det är en julkalender och man kan ju faktiskt köpa en sån här och ta ut produkterna i förväg och planera ut lite grann. Kan den här funka till faster? Kan den här funka till moster? Mormor? Fan hans moster helt enkelt. Det spelar ingen roll. Men Origin är ett bra märke som jag tycker är värt att testa in. Kolla in och testa heter det. Om man inte redan har gjort det. Och den här på Kicks kostar 900. Dyrt, ja. Men om man tänker att man i princip får 24 presenter. Så kan man slå ut det och det blir inte det värsta som du har med om. Har man en stor släkt och vill bara ge något lite till allihopa. Skitbra! Kvinnor som män! Origin har även det här lilla mini-giftsättet som är... Jag tror att alla är masker faktiskt. Jag har ju testat deras Drink Up Intensive. Jag kollar lite på mobilen här då. Om inte det var tydligt. Jag har hört att deras charcoal, alltså den svarta tuben, också ska vara riktigt bra. Så ginseng, or ginseng, jag har deras dagkräm i den och den har en formula som är väldigt unik. Jag har inte sett någon annan ha den. Men de här ska då detoxa, resurface and hydrate. Kostar 300 spänn på Kicks. Och än en gång tycker jag är värt priset. Om inte annat så får du 5 stycken julklappar i ett. Som du kan sprida ut till familj och vänner. Ett lite dyrare märke men som har aktiva grejer är Dermaceutic. Och det här är då deras 21 Day Expert Care Kit Pigment Spots. Inte nödvändigtvis för att jag använder de här produkterna för pigmenteringar. Men wow. Det här kitet kostar ju då 700 spänn. Det kan absolut kännas som det lite dyraste laget.
Men om man tänker på vad man får i. För ni ser på den här lilla bilden att det är en mörk tub. Den här mörka tuben, den är dyr. Och ja, den är dyr av en anledning. För den är sjukt verkan, sjukt mycket aktiva ingredienser i och verkar som ingen annan, måste jag ändå säga. Har man problem med vad som helst så tycker jag att den här Melacream, som den då heter, är fenomenal. Eftersom jag har jobbat med Dermaceutics professionella peelingar och sådär, så vet jag att den här produkten var inte till salu för konsumenter ett bra tag. Men de ändrade det så att den här är egentligen för professionellt bruk. Egentligen, men den har kommit ut på marknaden för att det var så många som ville... Jag är fokus när det egentligen. Har jag varit ofokus hela videon? Toppen. Men det är så många konsumenter som har velat få hem den här och testa den. För att man lägger på den efter den här peelingen, den här starka peelingen. Och så ska den tvättas bort timmar efter. Sen har de även en C25-kräm här i. Vilket är superfint. Man kan använda som serum, man kan använda som dagkräm beroende på om du är torr eller fet. De har en Foamer 15, det är en rengöring med 15% salicylsyra. Och de har även en SPF 50, alltså en solskyddsfaktor. Vi hoppar lite tillbaka till Peter Thomas Roth, för att jag älskar Peter Thomas Roth masker. Det är mycket maskigt här, men det är det jag känner att det är det som är värt att införskaffa juletider när det kommer ut såna här kits, om det inte är Sunday Riley då förstås. Den här kostar 649 och då ingår en rengöring, en kräm och min favoritmask då. Jag har även testat rengöringen och jag gillar den. Den är värd att köpa tycker jag. Den torkar inte ut, absolut inte, för att det är en väldigt återfuktande rengöring. Men funkar även för min feta hudtyp. Så, den här. Jag tror att det är full sizes dessutom, eller? Nej, det är inte. Nej, alltså inte alla såklart, men jag tänker på min mask. Den ser full size ut, men jag tror att det är som det här andra kitet jag visade. Jag tror att det är den sizen ungefär. Sen har vi ytterligare en Peter Thomas Roth, men inte maskerna, utan nu är det en samma rengöring som i det förra kitet jag visade. Och sen har vi även ett serum och krämen i alla samma serie som är Water Drench. Så superåterfuktande, mycket hyaluronsyra. Inte för att det är den bästa ingrediensen enligt mig, men superåterfuktad blir man nog efter de här. Som sagt, jag har bara testat rengöringen, men just den här Water Drench är väldigt populär att spana in. Och den hittade man på Nordic Feel för 583. Så lite dyrare, men den här kan man ju också som sagt dela upp egentligen. Någon får ett serum, någon får en dagkräm och någon får en liten rengöring. Men för att gå tillbaka till något lite billigare så har vi då The Ordinaries. Som är ett märke som jag inte förstår hur de kan gå runt med starka grejer, men till det här priset som de har. Och just den här då är till en som är dehydrerad i huden, eller väldigt torr generellt, behöver inte vara dehydrerad. Men det är deras Hyaluronic 2% plus B5. Jag antar att det här är ett serum av något slag. Sen har vi även Natural Moisturizing Factor, NMF brukar det också kallas. Och hyaluronsyra. Den antar jag är en kräm. Jag märker att jag inte gjort jättemycket research. Det var lite dåligt av mig i och för sig. Och sen har de då 100% plantbaserad squalan. Och squalan är ett ämne som redan finns i huden som verkar återfuktande och mjukgörande. Så det är en jättefin ingrediens och huden tar gärna upp squalan eftersom det är ett kroppseget ämne. Och på Nordic Feel kostar då som sagt den här 267. Vilket är bam! Ett märke som jag är lite
tveksam kring. För att det är lite... Jag vet inte vad man vill betala för, om det är märket. Men det här är ju en Bioterm som har olika kit till olika priser också. Jag tror att det här är det billigaste. Och det här är ju då för den kanske lite fetare hudtypen som bara behöver fukt, inte någonting fett. Helt enkelt. Och den här består ju då av 4 produkter som ni då kan se. Mini sizes. Men den här necessären, jag tycker den är så fin att... Alltså 300 spänn tycker inte jag är något farligt för den där fina necessären. Plus hudvårdsprodukter då. Också från Nordic Feel. Sen har vi då den sista från gissa märket. Peter Thomas Roth. Och det här märket är ju då... Nej, inte märket. Det här kittet består då utav deras nyaste lansering utav det som kallas Thermal... Hungarian Thermal Water. Som sagt, jag testade den här masken som är i kittet. Och det, den innehåller även en moisturizer. Alltså en dagkräm, nattkräm, vad den vill ha den till. Just den har jag inte testat. Men den här serien skulle jag säga är för de som är riktigt feta i... Nej, tvärtom. Riktigt torra i hudtypen eftersom det innehåller väldigt mycket oljor. Som inte alltid en fet hudtyp vill ha. Nu till vintern, absolut. Huden blir torrare än vad man har tänkt sig. Men, ja, och de här förpackningarna är så fruktansvärt fina. Kostar 612 kronor på Nordic Feel. Och den här priset är, skulle jag säga, absolut värt. Eftersom bara masken, det här är inte full size, nej. Men full size av masken är typ 800 spänn. Så det här är värt. För att, alltså, jag har använt den masken några gånger, alltså ett flertal gånger. Man behöver, alltså, även fast man skopar och skopar och skopar. Det, jag är fortfarande liksom på översta laget. Så den är dryg som attan. Man behöver inte lika mycket eftersom det är en fast mask. Än om det hade varit en gelmask till exempel. För då vill man gärna smeta på. Men med den här masken behöver man inte det för den är väldigt dryg. Och du ska bara stå och massera den. Så. På så vis, mycket bra mask. Så det där var då mina små julklappstips. Inom hudvård som är i kitformat. Jag kan i och för sig. Ja, men det gör vi. Jag tänkte visa årets julkalender för mig. Och det är Kiehl's kalender. Alltså, bara den är så tjusig. I designen. Och... Alltså, nej men det är så tjusigt. Det är så tjusigt alltså. Och den här, den är också lite utav det dyrare slaget. Men du får 24 julklappar om du inte vill behålla den själv. Jag kommer inte ihåg vad den kostar. Jag tog den från Åhléns. Nej, inte tog såklart. Men alltså jag köpte den från Åhléns med 20% rabatt. Så jag fick den kanske lite billigare då. Men den här är jag så taggad på. Och Kiehl's är också ett trovärdigt märke. Det var i alla fall allting för den här videon. Om ni tyckte om den och uppskattade mina julklappstips, tryck tummen upp. Om ni tycker om mig och vill se fler av mina videos, så subscriba så tar du och jag och ses i min nästa video. Puss i puss.